ett hårddiskkabinett från Western Digital. En ganska stor men väldigt snygg pjäs. Den har ringen på framsidan som lyser när den är på. Då blir den grön och utstrålar ett härligt sken. Så här ut för sidan, väldigt minimalistisk, stilren. Ser ut som en bok. Om man hade haft den stående i bokhyllan. Om vi kikar på baksidan så har den då ingång för USB och en transformator ingång. Det här, hade man fått önska så hade man ju hoppats att den var utan transformatorn. Då hade den varit lite lättare att bära med sig. Men just denna produkten är gjord för att stå på ett skrivbord och ha en ganska stationär placering. Och använda den till en laptop till exempel. Om vi tittar här uppe så finns det även plats för att låsa fast den med de här standardlåsen som finns. Mycket bra detalj. Ett bra hårddiskabinett.